Varför klantar jag mig sådär? Du spelade innan då, va? Ja, jag gjorde det nu. Varför? Det här gjorde det bara intressant. Ja, jag trodde att vi skulle hamna i en sån här sits. Jag har aldrig mött honom förut, det är kul. Ja. Jag måste inte hålla på för länge, jag ska slå sova. Då får jag lägga tillbaka byxorna sen när det är min tur. Och Estrif, hur gör du? Vi får ta honom först och främst. Ja, vi måste få ner hans magic så vi kan börja ses igenom. Ja. De andra är småglin i jämförelse bara. 109, det ska jag försöka måla på två år sedan. Jag är så van att byta kläder utan att ha problem. Carson här, vad är han bra på? Strength mest, fast... Alltså han har ingen vapen, ingen mening med att försöka ses i honom. Kan låsa fast. Nej, kan jag inte. Det är inte tillräckligt. Min pindan. Och det här blir ju intressant. Vad ska det här för clank då? En eld kanske? Ja, eld kan ju vara ett trevligt förslag. Det blir inte plats med någon där nu. En level 2 mage här borta. Jag känner en wait, jag kommer kanske få bättre läge för mina CCs eller clank. Oh wow. Åh fy fan. Så vad rekommenderar, ska jag teleportera bort någon av de här eller? Ska jag ta en Frostrike de här två för att träffa båda? TP jag sett, tycker jag. Ja, det tycker jag. Yeah. Okay. Så långt som möjligt. Du kan kasta in dem här då? Lol. Nej, tyvärr inte. Jag kan bara upp ovanför trapporna på båda hållen. Ändå värt. Yes. Försök jag. Det var längst jag kunde göra. Nice. Bra damage där. Det där kiklar bara. Jag får mig att ta på byxorna sen. Det är så varmt här ju. Liksom det brinner överallt. Skämtar inte så mycket du, jag svettas här utanför också. Alltså Martin, skicka den andra filmen så fort som möjligt i alla fall. Jag vill lägga upp den. Gå på han. Nej, han är inget hot. Går rakt in i elden då? Eller går runt? Ja, det kommer börja brinna då. Bäst att gå runt. Jag måste ändå... Den jäkla pixel för den där scenerna. Kanske klarar man precis... Nej, det får gå så. Eller det var snyggt. Så. Ja, kommer du vidare därifrån? Ja, ah, bra gjort. Jag har en pixel som man bör ta. Ska du försöka gå på dem nu eller? Antingen dem eller om du ska gå vidare mot magiken. Ja, de magiken. Ja, ah, kanske bättre sprida ut oss. Gå mot trapporna. Börja. Erik bara drasar brallorna och alla bara åh! Han visar bonen! Hörra. Ja, jag hade tänkt på det ordskämtet förut. Hörra, ja, det var kanske fel sammanhang i videon. Nej, det var... alltså, säg vad du vill, sjung bara. Åh nej! Han blev prutt. Oh shit. Det är förvånansvärt lite faktiskt. Han tog sönder ur dem. Sepp slösade i princip hela sin tur där. Det var ju skönt för vår del, men vi borde försöka avisera oss lite nu.
bara tänka på att vi känns lite mer klädda. Var det bra om någon kunde skota oss så kan jag få läsa. Om vi får hänga här. Burning touch. En skill som bara finare kan man ha, tror jag. Okej, okay, jag börjar ta på mig byxorna igen. Nej. Jag älskar Martin! Nej! Alltså Martin, jag dör! Nej! Pack sake Martin alltså! Åh, du vet alltså. Axolian! BOOM! Kan jag explodera mot den här tåla eller bättre jag slåss? Då dödar du mig också. Jag tar en sova och stoppa henne. Men jag kanske vill dö vid det här laget. Nej! Va? Jag har varit med om för mycket. Jag har sett allt. Du kan nog knocka den här jäveln, slå ett slag och sen knocka. Ja, det kan jag. Slå på bara. Får jag bortgift med? Utmärkt. Du helades av blodet, han blödde också. Nej. Yeah. Hälften i alla fall. Där sticker och vann, det är bara irriterande. Fan, han såg med en jävla träklubba, lol. Klubba. Det var fan. Ah, nej, tack! Nej. Snyggt! Utmärkt. Jag kan pressa på någon annan om det är så sen. Utmärkt. Tack Tommy. Varsågod. Fan, jag healar rätt mycket faktiskt. Excellent. Ah. Då har du typ 30% HP typ. Nu är nästan, ja, 75. Om inte mer. Jag har minst HP av oss alla, ser jag. Gött. Erik, hur mycket gjorde du din Mosquito Swarm? 15-17. Okej, Fast kommer hennes region bara vara en tur till? Eller två turer till? Jag vet inte. Jag kör en sån här så kan du gå igenom. Det där gjorde ont. Bra att du gjorde det. Irriterad. Man gör inget skada så. Nej, men ändå så att jag var irriterad som är... Fortsätter han inte. Kan inte slå till honom. Du kan droppa ett svärd, Link, och sen så slå till honom. Men jag tror två attacker skulle döda honom också. Ja, det gör han. Jag slår ju över 20. Kör så då. Ja, nu missade jag ett slag, men det kommer gå ändå. Köttad. Nice. Han kommer dra mig igen. Ah, skit. Det där var inte bra. Det var inte bra. Oj! Det är burning också. Oj, jag fokuserar nu. Jag är nog död här. Det kan du göra. Det är väl plus minus så. Jag kan ta Frost Strike bakom honom. Så du träffas inte. Och är nu kan jag inte göra mer för den contamination och jag tror ni andra blir sura då. Ja. Plus 60 med infektionsskada. Jag går på blodet då. Så får jag lite hel. Ja, så
Ja, jag kan ta pärlen här också. Ja, jag tänkte sen så gå mot den där. Få ut... så få... Jag har bara en AP kvar. Ska jag ta en courage då? Ja, är det hela styr, Erik? Gör det. Det hela honom också, så det vore bra. Bra tänkt. Kanske har det blivit rätt svar. Nej, inte en all-in. Jag kan helvåd. Arby, du binnes på tur där. Jag reachar ett. Det behövs en clank. Ja, vilken sort. Olja, blod. Vi måste få ner hans physical så vi kan börja sucker puncha. Healer life. Ska återbliva S-street. Ja, gör det. Jag placerar dig uppåt, längst bak här, så kan du nå oss andra bättre. Så är det inte så troligt att ni blir uppåt. Yeah. Din kropp verkar inte påverkas av oljan. Nej, det var konstigt. Det kan kanske att du... Klämmig. Det här kanske att du gör om ytan till blod innan du går in i den. Gå in i blodet där och sen gå runt på honom då. Jag ska resa. Gå in i blodet, gå in i blodet här då. Det var intressant. Ja, kan du göra. Jag tycker på... Ja, jag ska gå på... bossen där. Så... Betre upp hur jag än gör. Ja, och se om du kan nå honom utan att hamna i oljan. Ja. Jag tror jag kommer ändå spränga där när jag skjuter. Ja, men då kan Link hänga efter honom om han rör sig härifrån sen. Gutschner. Om han inte är slåad. Ska jag ta slag på honom? Ja, gör det. Nice. Han är nästan all... Nej, inte för mig. Snor. Upscar toe, det är inte för mig. Okej, varför fick du ingen liv? Döda HP, han måste ta livet. Nice, hans physical är borta. Excellent work. Nice. Jag är irriterad. Jag kan inte få göra någonting. Han är som en fluga. Låt honom vara bara. Han ger lite överdrivet våldsam massage bara. Knytnävar i ryggen. Bättre än en dick twist. Ja, jag antar det. What? Okej. Okay. Första gången jag hör det uttrycket, men jag kan tänka mig det, ja. Ja, jag var väldigt chockad över det uttrycket, så därför svarar jag så.
Jag tror Erik hade lämnat chatten då. Varför? Krävs mina zombies skrämma bort mig? Tommy pratar om dick twists, du vet. Ew! Tommy, sjung hur mycket du vill. Kyckling! Nice, den är kör. Vi hade kunnat ta det utan en consumables som inte Seppat gått på med. Ja, just det. Jag glömde till och med bort den här killen. Ja, nu kan vi väl ta den där. Yes. Oh. Att han är en som kör killen. Jag är verkligen tröttsamt. Jag tror den här Pemperic Hunger är mycket bättre när jag har starkare vapen. Ja. Och jag kan lägga den på vem som helst med den där då. Det var kul att testa den då. Ooh, snyggt! Jag har aldrig använt den. Det kan man använda. Bra fight, yeah! Det här var... Jag vet inte vad de har för loot heller.